Lite mer galopp. Lite till. Hela lugna galoppen. Där är bra. Du håller lite för mycket igen, Maria. Ja. Du måste våga galoppera mera i svängen. Jo, okej. Okej. Camilla. Lite mera på mitten där, Camilla. Ja. Nu är det skärpning. På mitten. Jättebra. Klappa henne. Alltså jag fick typ jag ställer för lätt på det resultat. Nej, Alltså det blir sådär... Komma i krav igen. nu kan du försöka komma i galopp. Hon hoppar bra alltså. Hon måste banta sig 100 kilo. Ja, Tänk hur tungt det är för henne att hoppa när hon är så. ja men det är påbörjat bantning. Ja. Gräset har tagit slut nu. Nej. Där är formen jättebra. Så högt ska man när man ska hoppa. Galopp! Titta vart du ska. På med benen. Där, nu är du för mesig, Jonna. Va? Nu är du för mesig. Fortfarande. Nu måste du skärpa till dig. Det är ju bara att sparka till hästen och så galoppera den. Och sen att styra på. Galopp, kom igen! Bra! Jättebra, klappar. Oj, upp med huvudet när han gör så. Då måste han fram direkt. När de bockar så där, det är det oftast för att de inte är framme för sänker.